om tid ankti hava hørst. Okka pastor, Paula, han plejer å si at ta vid i samkomner, så om nu at vi ganger ganske ut i kafeterne, og vi suttja okkur skrell litt nirre, så det friere at trekka det opp og kjøre det i skrell. Etla, om ordentlig skrell som man er på en tær, så kommer man til lomma. Ok? Så det her viser at man tar arbeid. Så til det som evner i kveld der, det mot dem, min arbeid. Men først så er det at sier at halda det ikke vil ha en avvårlig en kola ungdom. Her var mega negver oppe og gjør seg mulig med vittnesbord og løsninger og velkomne bøn og icebreaker. Jeg halda det mega cool. Halda det ikke? Ja. Ok, godt. Ok, bra. Ja. Ok. Ja, det er alt. Om det akkurat ikke som kanskje husker, ok, jeg har selv å si seg for et live og ikke så får jeg først å fortelle stort meg selv. Jeg heter Mari Frisberg, jeg 22 år, jeg kommer fra Ronavik, og er gift vi, hans mannene, og sammen så øyer vi han den lukte dronjen, som øyder Philip, og vi tar av vår gift og kjøtt, tror jeg. Jo, Maren, han har det frie seksjon. Så. Ja, godt for deg. Takk. Ok. Men så var jeg om med til søsene at jeg har tre foreldre som alltid har gitt kjeltene og sen jag har varit eller blev född så hade jag teach mig vi så att jag säger är det faktiskt uppvuxen i New Kelten. Och så har jag tre syskon som det så jag och här av oss och en större bror och en större syster och en liten syster. Yes. Okej. Och så har jag cirka en tredje syskon bara. Här som nästan öll gängen ger. Så det här blir mega väl signa vi. Men som yngre så har vi alltid varit något så råkallig. Ja, alltså. Jag har ganska inte alltid varit ynglings närmare till läraren. Sindra och Fria är ganska. Tåsen är men jag har haft några vinkoner runt där jag möts henne. Och kvart vill så vi tog. Jo, det så är att jag är börjar gänga kjältarna. Eller att jag börjar gänga av väg. Så har jag varit om ett år. Eller ett eller tolv år. Och är född i 1985. Och det så är att akkurat i 1985 är det ett något så störst glopp på mig. Till det är inte, eller det är så 2-3 år till det som är äldre och 2-3 år till det som är yngre. Så jag har också vägna av er som är ensamma, eller jag har själv haft något som är young och movie. Och så kanske jag har flöjt också. Här känner jag mig efter. Men det så är att jag har haft en syster som är 2 år äldre. Och hon har haft med vi alla sen. Så in i kjältena, då hon börjar gänga väg så börjar jag just nu. Men det så är som man är ganska 11-12 år och så 13-14 så är det en nog större månader. Och ofta så hällde hon att det var så cool att ha med vi. Så jag hon ganska väldigt att följa sig i synvinkon och sådär. Så jag släpps alltid på mig. Men ja, alltså och det skiljer ju väl det. Tror jag att du var så jätter och så jätt. Ja, det kanske inte allt så stolt att om en eller två eller ja, två är ingen ändå och så ska på i allt och det är så skalt. Så ja, det skiljer väl. Men
så kan de, det ska man också okej. Okay. To be crushed, så var det nog att finna det själv. Och så kunde det också okej. Okay. Vill testa sig att det är min arbet. Jag finner det av att action trivas in i kjeltene. Och ångsvekna, så är det. Så är det det, ja. Tusen sagt, så kjelta mycket hem. Och det är tufft hem. Ja, och en hemme, här kunde vi vara ösamt, som Aron oss fortalte om Janne. Vi kunde vara ösamt, och vi kunde klantra sig sin dörr. Och kvar, så släpper vi det ändå inte på. Men då allt kommer till allt, så är det akkurat hem. Här löser vi konflikter, och vi är som förvågar. Och på samma sätt är det kjelten. Akkurat lika. Okej, så även i kväll tar jag ut som mycket hem, min arbet. Och så får jag först att spria. Ta tid, är du hemma. Och det flesta det kommer bygga sig hemma och tjamma pappa. Är det så att mamma och jag har gjort husregler eller varselister? Ja? Kör det? Okej. Det gör man ofta för. Okej, men ofta så gör man sådana listor och säger att okej, du är att rota tuggkammar eller du är att vaska bilen ner eller också där. Och ofta när man bor hemma så är man avbörd också i någon äkna kammar. Så du är avbörd att rota det och vaska det och kanske köra din klärenskap och sådär. Och så också då ganska ja med varskvätt. Pjösa stå så där till att ta över gift. Så släpper jag undan ödlensornen. Men till en värre, till nästan öd som släpper undan. Fruje han är ett ojndöme. Men... nej då. Nej, tar man gifter så är det rävligt ofta att man är nöjdigt att jobba sig. Om arbetarna har man. Till att säga... Som bör tegera att okej, okay, är det allt det som är inne och du gör allt det som är ute. Eller två ska kläger är stöd så gör. Eller åktion här. Man byter dags som upp. Och som tar jag hoppas på att. Men ja, så kan jag också, okej, okay, hur ser du allt det där och åktion? Kvart och tar vi några arbetar i samkomna att göra? Jo, till så är att oops shift slash. Ja. Till så är snär är att vi det har flera uppgifter eller tjänster som vi kallar det i nyheten här som man kan få på. Man kan få med en annan affär och kaffetjänsterna, vasktjänsterna, parkeringsvakt eller myndatjänsterna och så vidare. Och detta är då tjänsterna som vi har i nyheten. Jag heter Gursil Nassanadlar. Det här tecknar jag från Heimansynne. Och satt ni i kväll så får jag dit att höra mer om eller mer av frasen i tändastan. Men ja. Som du sa i dramat om Johanna och Birgit så är det mer områdande att ödel tackar sin drabbard. Jag tog också där om ångegård jag skräll eller korta skräll och skrällspanna. Om du vaskar igen. Om du mixar igen. Eller om du sagt vi också. Och om vi inte tar gå av det. Ja. Det är att som sagt så bara för att få avväg upp på sanda så är det en som mixar, det är en som gör ljus, det är en som sitter i tältna. Och så har vi de kranen i kafeterierna, vi har mötesförstare, vi har allt möjligt. Och akkurat på samma måte som nu att det kanske är en sån liten mindre del, jag tog också till om ången in i UI eller i samkomna tog och arbet och fick allt det där upp på kvar. Men ja, så får jag fortälla om min vittnesbörd, eller om hur jag gör det.
Som sagt, så jeg oppvoksen I kjeldene. Og tror jeg størst alderskap, som hun fortalte om Janne. Men hvordan gjør det så? Tog at jeg nemlig nekva vinkunder. Og nekva av dem hun gjengde ganske av Nebo av Tofton, eller I Brua I Ronavik. Onkur gikk ganske strånden, eller I Klaksvik, eller rundt forskjellige stedene og I førjen. Og som oftast, og I ødelen tøymen samkomnen, her var det fullt av ungen som var gjengående med som var her. Men jeg rønte I ødelen alltid å komme inn kjelten av lærkvult til av vekk. Og det som jeg gjør det, det var at jeg fører tjeneste. Og først så begynner jeg vi affæra I kaffetjenestene, og så fører jeg sundagsskoletjenestene, myndetjenestene, så for låsangen og ungdomsarbeid, husbøkker og verstannes. Så ja, som du hørte, så kunne min vikskjøftrekost være mega fullpakket igjen, og vi tjener. Men jeg elsker det. Så jeg elsker det å være en parst av dere. Jeg sa det synes som at det tjener som jeg var ui, det var her som jeg fikk min lytte familie, som jeg var sammen med. Og jeg følte knappt at jeg ble mer... at jeg var nok I samkommunen. Jeg tror jeg gjør det spørsmålet for mer. Jeg kom ikke bare, møtte opp, og så får jeg se at det. Så for meg var det noen tjener som var spennende, til jeg ble mett på noen måter, lærte henne rikvå, og fann jeg sin kjøtt med noen tjener som, som jeg føler at jeg brenner for til ungdomsarbeid. Så har jeg en ny kveld, og det mot hjem, mot åpert, så kan jeg også ha, mot åpert det ikke som, det ikke det krever jeg av meg, til at ganske åpert gjør det som det negativt, eller så sier. Men det altså ikke nærke vi krever jeg av det ikke. Til du skal ikke gjøre det til sånn. Men om jeg skal ta det fra mot noen vinkler, eller sånn, så det altså så snart som jeg kommer trives. Så jeg ber deg åpert, og kommer blomstret til som jeg brenner for. Ja, og jeg synes det synes som at akkurat tjenester, eller min tjenester, til akkurat som her som jeg og min sysken, eller så sier. Men så det flere tjenester som jeg kanskje ikke gjør, og det synes jeg synes som min sysne bød. Det vil si at Selv om jeg ikke jo en av tjeneste vi utlån, så jeg stadig tøyt ved det. Tog at selv om vi I minst kun tjeneste, så vi sammen om å bytte akkurat samkommet. Ja. Tog det også sånn at vi kvar så kommer vi få lakken 8-4, eller vi får lagt vidt har ikke vinkene der, eller vet jeg ikke, jankommel vi nøkker om. Eller ganske bra teater for alle kafeterene, så setter alle hinese sammen. Og ganske enda av kvart, så kunne vi gjøre foiler, tog vi der et menneske. Men, heter dere Høym, så tog jeg, så vil jeg ordentlig gjerne oppmuntre deg til at kom vi til å gjøre dere Høymet, akkurat hjem til det beste hjemmet som vi kunne få. Her vil alle takke åpert, takke lodøy, og tåre å være akkurat som vi deler. Ja, så vi skal takke oss sammen om, så en ny kveld mot hjem og åpert. Og det mega områdende vi føler en åkner kjenslo til akkurat hjem. Jeg vil takke pastor og gjøre akkurat. Så tid som ganske få at jeg kan ansamhet, eller ganske at det kors igjen, begynner jeg at ganger kjeltene. Og ganske flere av dere kunne også takke, eller være samtidig til at, ja, jeg har også fått mye ansamhet eller kors, eller ja, jeg minnes da jeg akkurat begynner ganger kjeltene. Så sier jeg at vi kunne hjelpe hverandre. Ja, tror jeg at vi som samkommer, vet ikke selv at jeg at vi også skulle føle dere vel, og det skulle føle dere som en parst. Så om det noen her kveld som føler
se ensamheten, så ønsker jeg bare å si at vi sørger det, og vi er gøy ut det. Så kommer vi en pastor av dere samkommet, så skal vi kunne bytte samkommene, og gjøre dere og ikke til. Men samkommene, det sender jeg hjemme sin kjærkjeltene, her sender jeg samkommene, her et endamål, og jeg at vi kommer inn her for å få Guds føje og høve at tjene. Så jeg sa vi kunne gjøre stersk, andalige og salerlige. Så da vi tjene, så gjør jeg uten personen tøyme, og her kunne vi oppe gjøre hvordan annen be andalige og salerlige. Så om tid ikke er gjør personen av dere hjemme, og bygger dere samkommer og sammen med dere, så en god brygjen, og vi har funnet at dere tjene så, at dere kommer i en husbøk, og bygger dere oppbyrd for dere hjemme. Hatt det vært så det som jeg har sier, men så har jeg finnet, tror jeg, ung folk, eller tror jeg ung, at kommer at, eller jeg kommer til å spørre deg noen spørninger, kommer til å ha Q&A, da er vi Cecilia, og Leila og Ola. Okay. Så får jeg først at spørre, eller be deg hun fortelle oss om det kan skjønne. Jeg heter Leila, jeg 13 år, og jeg bygger saltingar. Hei, jeg heter Cecilia, jeg 14 år, jeg bygger stronton. Jeg heter Vasintja, og jeg spiller tvørfløte, og så spiller jeg klaver, eller jeg lærer meg å spille klaver på YouTube. Sørt? Ja. Hei, jeg heter Ole, jeg 25 år, og bygger jeg rundt. Yes. Ok. Hva fortjener du, er så søy? Skal jeg si det? Jeg i kaffetjenestene, og møter verste tjenestene, og badna møtte til hansene. Det og i låsa hansene, og i møteførste til hansene. Det i teltet til hansene, og kaffe til hansene. Genialt, det synes jeg mest. Trevlig godt. Men hvordan var det så uttikk om, hva gjør det da vi til å komme ui og til hansene? Ja, altså, da jeg kom inn og tjenest, og da følte jeg meg som jeg har syntes er arbeid, og jeg følte meg mer som en pastor av samkommende. Eller så, da gjør jeg det i året, men jeg følte meg mer som at jeg kunne være vid til at, ja, gjøre en mån eller så. Jeg følte søys at jeg brøtte smør antallet, eller søys, og jeg følte at jeg har arbeid, eller jeg måtte ha arbeid. Og jeg følte meg at samkommene, hun følte meg som et hjem for meg, og at jeg var passet av henne. Ja, til og med er det nok så loike, men jeg er nok så akkurat loike. Ja, det gjør jo. Du kommer til å kjenne folkene bedre fra øren til henne, og man brøyder ja, til det bedre. Ja, det er litt. Hatt var det. Men det også en godt ukurs, at man har jo som øyn sier det, så det ofte godt å høre det fra fløyre. Så det har du at det var nok så lykke til å ha noe til å komme igjen til henne. Så om det er akkurat inn her, som også er øyneslepp igjen til henne, så får de tjenesten i kveld. Nå kommer frye at det er løft over. Yes, takk for det. Jeg heter Frøye, jeg gift med Mari, som hun skal kjøtte seg vel fra. Alt det her heter Øye.
Så jag känner mig väl där standard, här man säger. Känner mig plus. Tack. Andra väl av andra flyttla. Till. Eller till kvar bara där. Ja. Som sagt, så har vi ett tema i Mostheim, min apert. Och Mari har lust att öla väl. Så det är praktiskt. Alltså vi tänar stund och hur så viktigt det är och allt. Jag tänker öppna horen där för sig ut och slamsar och allt det där forskjelliga. Det är extremt när jag arbetar på att bära möte på Kajra. Så det är vitt. För att det är så hemligt och karmarna går, stålarna är i bostad till och det är rönt och rådligt. Och näckvann. Men så att jag kommer att synta in att han det andra är först. Då är det också några kall, personliga kall till oss. Att vara Jesus lär sig när vi kommer att tjäna över människan så att vi kan lyfta hans namn upp. Och vi läser första Korint 12, 18, 22. Och här också är det om samkomman som höllt. Alltså, vi är inte ödliga samkomman. Till som är sin gärna samkomman. Och hvis du är som vi gör så är det hjärtat välkommen. Om du inte har funnit ditt andal i hem så är det ju... Kallt du? Så är det välkommen till av er här. Men hvis du har tunna samkomman så äntligen får du tjäna sig här. Och hur hundra av oss är här. Och du har siktat ditt hem men du ska alltid göra hjärtat välkommen in här. Det är väldigt viktigt. Och vi kunde tänka att det är min apel som ett likam. Vi läser i 1 Korint 12, 18, 22. Att två skift. Yes. Man väntar, vänta. Men nu är det gott. Vi har gott läst allt samman. Det är min apel där för att teckna det. Men nu är det gott. Sätt livet när likamme. Kvann för sig. Såleis som han vilt. Både tar atler øynlimer, kvært vært han av likamon. Men nu er det nekvelimer, og best åkt likam. Eier kan ikke si av i håndene, mer tørva det ikke. Løyka løyte kan høtte si av i fødselene, mer tørva tikkun ikke. Tversimelt, just tar limer av likamon, og tidsja seg for at tar vøykaste er neivur. Amen. Ja, godt, Philip. Ja, det er sånn som er. Så viktigt är det att du och jag att vi ger det åkara kallt, alltså god lagt åkna hjärsta så att vi kunde vara vid till att få Guds rydde fram. Och vi kunde inte säga att vi möter oss igen, vi droppar tecken i kväll eller vi strömkar tannas och vi droppar tecken till att så färre ången strömmar det och så har vi någon möter sig. Till det samma som vi tänker vart ska jag höra på en budstidsnägg, kommer det vara av. Jag är högra bojen här. Eller kvar i rödkassan. Men kan jag se så där jag kommer högra bojen här. Så får jag det lägga in sig. Vi tog inte renna. Vi tog inte till tingsnitt. Då är vi manklar en parst av våra lekar. Så där har vi då som bruk för kvargen ögonen. Kvargen ögonen tjänar sig som är. Och tog han som blir parst av oss. Eller tog ärsten parst av oss. Och... och vi kunde gott vända det flera vägar att nu kommer det möte och inte möte för sig just nu är det inte slökt inte tillräckligt skräll ligger ett alla gånger nu och så kommer någon in först för att har du möte i kälten jag sett det på Instagram men jag vet inte om jag ska färre det tar inte, jag känner kanske omkran jag fötter 02 inte 02 är det jag börjar 04 och 0 är det alltså 2000 och det kan äldre vi så är det så här vet alltså vi tar så 02 eller och så kommer det ner personer in och sen går det ner så kör det ner sen så ner tack han är inte vi spelar bara ner där och så har varskat i full chart att ah och ner och se hej välkommen och jag hade för bara stått tog jag det bara till att döma hade jag att döma tog jag det så är det viktigt att vi här var alldeles att hända oss. Så som människor kunde bli välkommen och vilja märka Guds kärleka och omsorgan och att här är tryggt av er. Välkommen hem. Som Maria säger så är det ju min arbete.
och till tunna bort. Och jag lät det döma något så gott. Att visst du säger att nu får vi till fotboll. Det är gemma kanske inte i första delen eller bättre delen. Men vi får vi till fotboll. Och vänjaren han sänder väl klar det vi gör det när vi kejder och bultar. Och han sänder inte här i pojkar. Men han är väl fyra och har skrivit allt nio till som vi gör det. Och så kommer vi ut och hej. Åh, glömde gackna efter. Ja, ja, men det är okej. Okay. Så kom bara på ju. Så har vi det spaltan lötet så sett ut nio. Och jag vet inte. Jag släck inte koncentrerar över det. Och ja. Men så har jag inte lägger det här. Då har mamman för sms. Och säger, du ska spela dist. Och här är öje och klockan tutsche. Och du ska sätta för mig upp. Väl, väl, fyra. Jag är med på den här. Sjunker sig här. Färg honom. Jag kommer efter den här. Bla, bla, bla. Och mamman är, vi vet också det här är det. Det är sånt som han ska spela det. Men vad ska vännen säga? Alltså vi vann till hinta i mikdagen. Och du kom där, du ångar gackar vi. Du var övfyrig av er. Du var släckt klar av vännen. Du sätter bara nyer och spela. Och ofta så är det äldre östnö ganska mitt lockon in i här. Jag vet inte ordet, ja. Jag tror inte att jag är näka för att släppa på. Jag är näka för att släppa in allihop. Men här är det också apel östen att spyrja. Hej, kan ni vara vi? Jag möter upp. Och jag tar det. Det är alltså inte gränsstöjande vid kvarst. Men det är ofta det jag ska till. Värt gott. Så här vi skriver några punkter nere. Som också har kommit av. Vi vet ju inte att jag vill ju en tjänaste och att tjäna. Och att det första är att växa i samfället av god. Det är inte bara en tjänaste så görs som parster av akkurat hem. Du har en uppgave eller du har en apert så jag ger vid för att göra det tillsammans. Kommer vi. Och om vi är en tjänaste och att han har tog så kommer vi där märka hur så god bröjder åkken och fyller åkare dagligt det åkare tänare eller inte då jag vet suttja Guds år vid att tälla här och fram och det är som tänare till suttja andra människor och suttja till att vi har viska i tajma och ta nästa det är gott för det att kunna geva till en kvalitetstöj vid att tänna hon jag heter ofta hörst om att att hvis vi tar att telefonen allt dömes att vi fyllt lagen bara vi tar ut med telefonen och då sjukt 5 minuter är det såna så kanske man för man har gått ja finns det och så helt man att man fyllt sig vi god till och man brukar det bästa tyna som man är men god han inte vi ska bruka och kvalitetstöj till att tjäna honom och kvalitetstöj hvis vi tar sig här som förren så är det akkurat det nu vi möter kanske inte klockan 6 det som är det tjänaste. Och så kajrar vi det här till att verka livet och till livet till kamfeterierna. Ja, vi brukar så att tygna. Vi ser att tygna är av till att säga god varskatt. Eller vi har brukt det här. Här är min tyg. Hva kan brukas till? Och det här var också möjligt att kväll till att få suttja kamfeterierna så är det möjligt att jag kommer. Och det kan så inte vidare. Så här har vi några helt särliga evner och talenter. Att vi brukar akkurat evner och talenter för Guds rik. Och till ögon och kvar och. Ögon och kvar. Som jag har ganska ankar. Fjallt talenter. Det är glädje av dock något så just. Men när man brukar sin evner. Det är inte något här man ska upptracka där man möter sig. Och så eller något sånt här. Det är bara stille och roligt. Och du kan smärka att du har brukt det gott. Att du är en större. Det är något som är större. Och därför kommer jag in innan, jo, lite lite. Att vi är god till lojen nästan. Vi så väljer märker är god till varskatt. Jag vill gärna bruka det, men det varst inte kvar till att vara brukt. Det är en gilt möjlighet att jag ska komma in i en tändast. Jag vill ha brukt det god. Och du kan sitta och märker efter att åh, det är gott. Och växa och i tusen du är stor. Marskos 95, han säger det här, och han sätter sig ner och kallar ett hållt till sin och säger
Mykter. Om onker vil være fremster, ta skal han være søgnes og ødlån, og tjener til ødlån. Altså, hvis du tok om at okker er pastor, Jesuføren, hvis du er ungdomspastor, så er det Bjørkvinner, at han sender her, det er ikke bare at lese hjemme oss kommer her, han gjør et kjempe arbeid, at han får alt det her, og ungdomsnemtene for å få alle køyre, sammen med åkne ørene som stod i, og gjør båt til tjenestene, og løyerne til tjenestene, han gjør båt til noen annen, så er det videre vidt til å tjene køyre, så vi kan få det her, jeg stod opp. Og til hvordan vi er tjenestene, så vidt at det ikke krever at det er et møte køyre, bare hjerte, og ikke minst søndagsmøte. Tannasta, eller ikke tannasta, det er ikke tannasta. Og sted her vi tannasta, så er det en firemynd, er videre firemynd om å fylle Jesus etter. Er det menneske som tror ikke, og til å heve noe som er kjav, at du sender vi av velkommen, og bare til å inntrykke at onker føler seg velkommen, som ikke føler seg velkommen noe som, kan bare gjøre en sånn icebreaker for at du slipper noe som inn og tar lov, og du åpner ditt nær til deg at høyre talene som Jesus sier til deg. Jeg vet også det er fire mynd, bare her, og i skolen og til arbeidsplasser som er der. Du er god, han er fire mynden av tjenere lind, av tjenesten og min og japert. Han har en sånn, og han gav han til dere. Han gav han til dere, jeg sier, etter alt det som jeg kan gjøre dere. Og han gav oss Jesus. Så vidt øynet jeg kunne være sammen hjemme i himmelen. Så okker måtte jeg tjene er at tjene Jesus. Og så ikke god som okker firmynd. Så aldri reglene er godt her. Så ikke det, det kan så forlå ut. Jeg vet det er en parst av visjonen ikke av kjeldene. Vet du at det er kjeldene er hjemme og søye? Og tid til livet? Altså, nå bedrører vi i. Altså, vet du hjemme? Kjeldene hun hever en høymasøye, og det er kjeldene.fo, og her er visjonen. Skal lese den sammen? Akkurat visjonen er at kjeldene skal være en antallig mytebel for alle følger, og at mennesker i alle landene skal komme sammen og oppleve Guds vedkjøkker antall i kjeldene. Akkurat visjonen er at kjeldene skal være en Guds kraftkjelde som fløymer ut iver, omkjelda, fløymer ut til alt akkurat land og folk, så at mennesker og landet blir ombrøtt. Så mennesker og landet blir ombrøtt. Det er tydelig med det tjeneste, så gjør du parstre av noe større. Du gjør parstre av Guds rydde, og jeg tjener, og du gjør parstre av visjonene til kjeldene. Kjeldene er en visjon, og man blir andre kraftig over alle følger. Og her kunne to og jeg være vi, da vi gjør det tjeneste. Det er størst. Så tenker jeg til neste slide. At tøyen visjon er sikrant. Nå endte jeg til halvkjøtt. Det har vi to gjerster til den tjeneste. Det er sikrant. Det er den visjonen som god er givet her og gjerste. Og den visjonen som god er givet kjeldene. Men det er som to gjerster til ære og høyre for god. Og litt av navnet hans er større. Så vi kunne... Så vi kunne gjøre til at visjonen til kjeldene kan være fullført og kanskje åtte skritt langer. Så er det tre sørste. Er det trøtt nå? Nei. Til at vi mynta mot hjem sammen, akkurat hjem sammen. Som jeg har sagt når jeg er ferdig, så vil jeg vite alt være parstre enn noe større. Og ikke som kjedelig som at vi er hjemme og man hører alt ta seg, men man slipper ikke over på i noe. De spiller med, slipper ikke over på i. Slipper ikke over på i. Slipper ikke over på i. Men det vil jeg ikke være det. Jeg vil ikke at alt de som kommer inn der skal du føle seg velkomne og føle at hette mot hjem. At hvis de spiller dere, så kan jeg fordi virker, jeg vil gjerne på i. Så sier de, kom på i.
Og her har vi flere hatter som vi kan tenke på. Vi kan få en husbalk, en gentil drøndjabalk, eller vi kan få en tjeneste, så vi kan mynda akkurat hjem som vi gjør. Og det er ikke glede av tjene. Glede kan være skrevet at kærløyga, at man elsker tjene. Jesus er kærløyga, og så la oss skulle vite øyne. Vise hans kærløyga til andre mennesker. Jeg vil sprøye kærløyga her som vi er. Til at vi åkken er Jesus. Og ikke minst, det er stort litt av tjene. Det er jævlig stort litt. Det kan jeg også undre på. Det er jævlig stort litt. Og da man er i kaffe til hans ganske, da man er i chips og burger og alt, det er øyelig stort litt. Og møte verset til hans, at han har møte, at man støt seg her og tvattla bort og så ut. Det er øyelig stort litt. Det er lykkes stort litt der, lykkes så godt der det. Amen. Det var godt. Så bare lykke som rundt av. Så ikke jeg vet at dette er hjemme her. Kan gjøres tøyt hjemme. Så at hjemme her er det er godt å være hjemme. Det kan alt skru under på. Og hjemme her vil jeg være personen og grunn. Vi vil være vi. Vi vil være vi. Jeg vil male en vekk om man skal være grønn eller reier. Jeg vil se at det er akkurat dame akkurat hjemme. Og det er også møter han til, hvis det er noen hoskott til noen evner, eller noen taler, eller noen akkurat, så er det endelig å komme frem. Til at høyma her går seg fra, hvis det er noe godt, eller noe riktig. Om noen rikker for en enkel fån, eller hva. Så er vi enda her, så er vi for å be deg noen sikker opp, så får vi da lykke å be. Arlena kommer, at enda ordentlig. Ja. Omkylda, Daniel skal det, ja. Takk for det, og kjemmer et klapp. Ja, takk for det, Frie og Mari. Ha det godt. Ikke var godt. Takk for kveld. Takk for at vi har gav en låsang, og ja, gav et hel og gav vittespor. Takk for at følger er koronafrutt, og at vi kunne leve så tatt vi som vanligt. Jesus. Ja. Tack så mycket för kvällt och vi ska ha gott kväll med Jesus att kvällen är sliten där vi är en vi kafeterian. Ja. Amen.